Reinforcements have arrived. Advance and secure the sector. We need to go and collect some water. Capture those and secure the sector. Jäklar vilket vapen. Som en laser. Ja, oh, vilken pik. Oh. Allies engaging at Alpha 1. You have new objective. Capture the next sector. Ja, det är en evighet att ladda om. Nej, jag kör med en SMG. Ett sönderbänkt. En, två. De skott. Bro, what the fuck? Ja, men. Ja, det här kommer inte vara lätt. 17 jävla skott. Jag kunde ju valt 30-40 mag, men jag trodde att det skulle vara mer i standarden. Fick en sån jävla fin push också. We are attacking Bravo 1. Måste bara testa den här inställningen. New objective attack. Capture those and secure the sector. Allies engaging at Bravo 1.
Okej. Vad är klockan? Den är 6:30 alltså. Jävlar, nu kommer alla de här elaka bra spelarna hem. Anti up the anti. I need more kills, I need more kills. Vad är det jag blir dödad av? De är där. Unable to deploy in combat, unable to. I'm on the wrong side, I need to go here. Alright. Allies engaging at Bravo 2. Jag vet inte vad tycker om den inställningen. Jag får typ gratis zoom. Skjut. En, två. Vad är det för plikt? Vad är det där? Stunna! Stitch har det fisigt! Det luktar pruttpis. Stitches. Running into the light. Heal me, Blin. Heal me, Blin. Heal me, Blin. This is their last. Take the sector.
Oh, he's coming and arresting me, bro. Thank you. Jävlar vilket place. Capture this last stand and victory is ours. We are attacking Charlie 2. Try to get yourself out, right? Whoa. My game looks like smoke screen support ready. Artillery cover coming. Antipia. I'm stuck! Capture this last stand and victory is ours. What the fuck did I have to spawn? This dude doing over here? Capture this last stand and victory is ours. Conquered Charlie 1.
Jaha, bakom. Capture this last stand and victory is ours. Jag bara skiter lite skott tillbaka. Men då... Jag bara skjuter den lite skott nu. Så det är man fast där i animationen. Capture this last stand and victory is ours. Smoke deployment in progress. Proceed with caution. Charlie 2 has been captured by the enemy.
Vad gör jag? Holy shit. Vad dåligt jag spelar. Han fick en riktigt god ulti där. Jeez, de höll det fan. Vad är det här nu då? Han står där! Fucking GG alltså. Yes! Vi vann på sista ticketen! Mm.